my name is Pion. Alltså. Ja. Man måste vara galen i så fall. Ah, nu kör vi detta. Hems deep, motherfucker. Och så nya like rifles. Precis. Jag håller med Nick, vad han sa där. Mm, samma här. Let's go, let's do this. Så du kan släcka, tror du kan släcka en lampa och tända en lampa så här? Kan jag också. Så, mm. Gjorde så mycket att spelet kraschade. Ja. Okej, 12 minuter, där måste vi slå. Det kan vi. Vi samlar grejerna här igen, så ber vi till... Andra hörnet. Alltså motsatt hörn. Där de där oljetunnen, för de... Nej, låt dem vara, vi samlar allting där. Ska vi lägga allting i hörnet istället? De brukar ju aldrig brinna upp. Nej, jag säger, Alice. Ja. Au. Okej, okay, oh, charger. Fireworks, hämta dem också. Det odöde charger det var. Reload. Reload. Whoa! De är på muren! Fan, dödde jag den smoken. Smoke som dog av fall damage. Jag vet inte. Tang. Vänster sida. Charger där också. Dags att vakna. Charger på muren. Vänster sida. Det är en tank. Sorry. Yeah! Hunter! Grabba lite mer ammo. Smoker! Boomer! A smoker have been smoked. Åh, vad lustig jag är. Charger. Har du den vänstra? Den här so-so. Smoker på muren. Charger på muren. Oh, det var nära. Ja. Tank, jag har en tank. Där. Jag är redo att bränna muren. Nej, min molotov laggar. Vi ser på klippet sen. Ja. Jag tar jockeyn, för han är jävligt mycket nära mig. En jockey till på muren. Snygg. Thank you. The smoker. Vet du, körde vi var som det där Ellis och de har varit. Nej, men säger jag Nick. Vem fan är det? Zoe Francis och... Vad fan heter han? Lowe's? Jo, Lowe's. Louis. Louis. Stop shooting me, Louis! Fy fan, jag skrattade. Ja. Tank! Bar. Oh shit, Hunter! Vänster sida, långt bort som fan. Tank på muren, längst bort. Han är död. Grab ammo nu innan de försvinner. Nej, dags att slänga ner eld här. Döda chargen! Smoker, jag där borta. Jag tar honom.
Gräver sista ammo nu här. Ah, fan, den har försvunnit. Redan? Ja. They have broken through the walls! Hihi. Så tung. Ja. Hunter, Hunter. Tank kommer springande. Finns två tanks. Var är tanks? Jag ser inte dem. Jag tror att en var nere. Ja, en kom upp på trappan. Kill it, kill it, kill it, kill it with fire. Han är död. Så är det. Ut en sån buyer. Springer vi hem, fetchar lite ammo. Fetching ammo! Två tanks ute på planen. Då är det dags att dra sig. Nej, det är för tidigt. Vi kommer bara sitta vid fast där inne. Ja, det är sant. Det är inte riktigt dags. Jag skjuter den där ute. Släng ut en fireworks. Jag har gjort det. Nej! Au! Oh shit! Oh shit! Vad händer? Jag stod en meter från en tank. Och jag bara... Tank på muren! Jag dödade en tank. Är den till? Back. Backa med. Okej, okay, fall back. Fall back! 30 sekunder för tidigt där mot de skitsamma. Bättre det. Se till att lägga in en molotov till. Jag kör molotov till. Hallå Legolas. Kom igen. Fall back. Go, go, go. Yes. Alla fyra också. Första gången. Yeah. Get them. Ah. Jag har en tank som kommer in. Jag uppgraderar mig själv. Fixar mig lite liv också under tiden. Mm, gör det. Light machine gun time, motherfuckers! Tack, håller på att klättra upp! Jag kan inte se honom. Fall back! Fall back! Kom igen, fall back, Ellis! Rochelle, kom igen! Legolas, flytta på dig! Kom igen! Kom igen! Ja, han flyr tillbaka! Go, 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 go! Yeah, yeah, yeah! Defend the gate! Får du snipa så ställer jag mig ner igen. Yes. Jag ska grabba en AK. Jag healar mig en gång också. Lugnt. Vi ser vilken är bäst. Fan,
Ja, jag vill ha en M16 i detta tillfälle. Ser du en M16 bara snabbt som fan? Jag har inte sett någon hittills. Ja, Akon. Det är näst bästa. Just i detta tillfälle, jag vill ha en näststridsvapen. Och inte en shotgun. Fan, låt mig trilla ner då. Shit, de kan klättra ner på en steg, men det kan fan inte jag. Nu klättrar jag så enkelt som helst, så jag bara... Det var vi här borta. Här ligger ammo här. Gud, praktiskt. De kommer nu. De måste mangla. Kan de bara bestämma sig vem som skyddar eller? Måste ni vara vid mig? Kan ni... Okej, fan. The Hunter. Throwing a Molotov. Oh, Hunter. I'm ammo. Smoker. Boomer. De skjuter rakt in i väggen. AIN. Ah. Ah, Hunter vid porten. Nej. Jag har en, jag slänger ut den. Porten må hända brinna, men... Den håller ändå, eller? Två Hunters. Shit, de är vid porten. Kanske ytterligare en måletag nu här. Det här var... Vi är nära. Musiken får spel nu. They're breaking through the gates! Han har hjälpt för mig! Ah, han fick mig! Hjälp mig! Är den på dig? Det är så 200% jockey. Nej, inte igen! Nej, jag kan inte se den här från... Oh. Just go back to the gate! Eller... Inner circle, vad fan, ja. Helt bara hoppa vilt ner. Tank! Tank! Shit! Jag såg inte ens honom. Vi kommer klara rekordet! Yeah! Jaja, men jag fan får... Jag hinner aldrig ladda om. Jävlar! Tank bakom oss! Tryck framåt! I'm on fire! En brinnande hunter kommer tog mig! Skjuta honom, skjuta honom, jag blir en cripple. Nej, han jockey på mig! Åh, oh, tack. Baka till porten. Nej, in i porten. Åh, oh, fan. Nej! Åh, oh, boom, jag dödade mig. När jag sköt den så exploderade han så puttade han ut mig för muren.
Åh shit, jag har ingenting att lägga in. Alltså, torget, bara go, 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 go! Nej! Åh, ja. Oh! Spring den där, spring! Ja, vi klarar det. 14.08. Vad ärligt också. Verkligen. Det är skitsvårt, verkligen. Ja, det är verkligen.